Jojo bitches och välkomna! Nu är det så här att jag har varit igång och prankat Gustav, min gamla kollega från Jockibojans vännershow. Ni vet den där killen med fruktansvärt dåligt humör. Så jag fick låna hans jobbabil till att flytta en soffa som jag skulle ha hem. Och efter det tänkte jag att som tack så fixar Jonna och jag till bilen lite. Och inte nog med det, vi ställer ner förort långt åt helvete i Norrköping i parkeringshus. Och innan vi tittar på det här så vill jag påminna om att min nya sommarlåt finns ute på Spotify fortfarande. Så in och lyssna där så blir jag jätteglad. Det finns en länk i beskrivningen och en annotering där uppe. Så klicka på den efter när jag kollar klippet eller nu direkt. Eller ja, vad fan ni vill. Men nu kollar vi på när jag prankade Gustav. Nu ska vi göra i ordning Gustavs bil så ser ut som den äckligaste jävla partyvärlden som existerar. Yes, då har vi fixat Gustavs bil här, så nu är det, jag har varit en riktig jävla fest i den. Så nu ska vi bara slänga in mina grannar Frida och Alex som ska ligga däckade i den också. Tja. Jag är ledsen som fan, alltså parkeringen utanför mig tar bara så här så jävla småmynt och jag hade fan inga hemma så jag fick ställa den här. Ja, men varför just Hageby? Det finns ju närmare ställen. För att jag hämtade soffan här nere. Tack som fan för lånet alltså. Ja, det är ingen fara, det är lugnt. Har det gått bra eller? Ja, du får... Vad fan gör de här där inne? Men. Vad är det här för jävla idiot, Jocke? Vad är det för jävla as som sitter i min bil? Alltså, va? Jag vet inte. Vad fan gör ni här? Gustav, jag dricker inte ens öl. Tänk logiskt. Jag dricker inte ens öl. Det är ju cider, det är ju all... Vad är det här då? Ja, det är en jäger. Och det dricker du fan i mig. Vad fan har du gjort med bilen? Din ögonbryslösa jävel alltså. Du behöver inte bli så jävla... Så jävla trött på dig alltså, så jävla roligt att låna ut saker. Jag har fastat åt dig. Vi hade ett spontan party. Ja, spontan party? Vem rensar du det här då? Det är tusentals burkar. Jävla trött ut mig! Vad fan gör ni i min jävla bil alltså? Vad fan har du gjort? Vad är det här? Kondomer överallt alltså. Vad fan börjar jag städa då? Jävla tucko alltså. Vad är det här? Ja, den tog... Hur jävla mycket dricker ni? Hallå, kan ni vakna? Vad fan gör ni i min bil? Kan du ta ut dem eller? Det är ett prank. Det är så jävla kuk alltså. Det är så jävla taskigt alltså. Jävla svin. Vad fan städar det här nu då? Eller det värsta är att det inte går... Värsta är att de ser ut som så här jävla hundare. Det värsta är att det inte går att säga att det är ett prank i och med att det fortfarande är lika stökigt. Fan, alltså. Vad tänkte du när du bara rasade? Jag trodde ju när det var världens jävla party här inne. Alltså, det är ju riktigt bra drucket där i vår poppalt. Jag fick köpa pantburkar. Alltså, det måste vara typ 5-6 Ica-påsar. Ja, jag har hällt ut en hel platta plus att jag köpt massor. Men kondomerna använda? Nej. Hittar du kondomen? Ja, det hänger ju någon jävel med massa sperma i. Du har den på växelspaken. Fan. Oh, jävlar vad lång alltså. Ah, fy fan vad äckligt alltså. Ja, det var lite kul var det. Ja, lite kul var det nu efteråt. Fan vad förbannad jag var först. Ja, jag trodde jag var rädd att jag du skulle slå. Jag skulle slå flaskan i huvudet på jag dig. Jag trodde du skulle slå mig där faktiskt. Jag var... Fan, nu vill man inte bli stoppad med den här bilen. Det syns ju på blåstest. Så vad är det i? Spott. Så jävla äckligt. Tänk om polisen stannar bara. Går det bra här? Så sitter du här och kör. Nej, det var det sjukaste. Tack så mycket för att ni tittade och... Det var modigt av att våga pranka Gustav. För ni som har kollat gamla Jockibojans vännershow vet att hans humör är... Det svänger. Ja, det svänger. Jag trodde jag skulle få stryk där alltså. Men det var skitkul. Tack så mycket. Wait.
пути. И если все еще дышишь, значит включи заново, чтоб звучало более обычно, пока адреналин не выжмет из тебя вышку, пока децибелы не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект, айди эффектом фи-эффект, лови эффект и пихай. Как наш диалект способен поломать твои извилины. Без стиля, без усилий, мы лишь вирус на любом носителе. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем. Ведь разум подчиняется звукам, и эта мания подобна настоящей магии, что взрывает от начала до конца твое сознание. One.